Kära Sofia-systrar och specialistsjuksköterskor. Jag vill börja med att säga att jag är oerhört glad att få vara med på er examensdag. Den här dagen markerar slutet på er utbildning, men början på någonting helt nytt. Den här dagen hoppas jag att ni och era anhöriga känner er väldigt stolta och glada för. Och jag hoppas att ni firar ordentligt, även om det inte sker på det sätt som ni hade tänkt er. Vilket jag kan förstå kan kännas tråkigt. Jag hoppas däremot att vi ses vid nästa examensavslutning i Blå hallen, dit ni är varmt välkomna. Sophiahemmet högskola har en lång och stolt tradition. Och nu när ni lämnar så går ni ut med en gedigen utbildning och värdefull erfarenhet. Någonting som inte bara kommer att ge er nytta, utan även de patienter som ni kommer att möta och era blivande kollegor. De senaste månaderna har varit väldigt tuffa för väldigt många. Och inte minst inom sjukvården. Och jag vet att flera av er har deltagit och stöttat i olika delar av sjukvården. Och för det så vill jag tacka er. Jag fick själv möjligheten att komma in och arbeta på Sophiahemmet. Och jag gör det fortfarande. Faktiskt tillsammans med några av er. Och som hedersordförande i Sophiahemmet så har jag även fått möjligheten att besöka flera delar av verksamheten. Vilket har gett mig värdefulla inblickar. Men att få se sjukvården inifrån. Att få möta patienter. Och att se trygga, välutbildade sjuksköterskor in action. Jag kan ärligt säga att jag sällan har varit så imponerad. Det har varit en helt enastående erfarenhet som jag inte är klar med. Till hösten väntas nya utmaningar där vi alla behövs. Kära Sofia-systrar och specialistsjuksköterskor. Framtiden väntar på er. Jag vet att ni är både efterlängtade och behövda. Och jag vill bara önska er stort lycka till och grattis.